gemensamma ansträngningar för att fixa oss lite tunnbröd. Här till vänster ser vi den som vet hur man gör. Det här var premiär för min del. Tur att det fanns professionell hjälp att tillgå. Och sopa skulle man göra. Mycket. Snyggt eller? Tycks. Min lillebror är helt förundrad. Här sitter proffset med en annan lillebror.